Torkad mango, norskt bolag som säljer torkad mango. Hörrni, jag har nyheter. Stora nyheter. EFN Morgon börjar sända redan 7:30 nu. Kul! Kör vi! Ska vi ställa om alarmen eller? Från och med den 24 augusti börjar EFN Morgon redan vid 07:30 med dagens första marknadsuppdatering. Och 08:40 fortsätter vi inför börsöppningen. Vi ses då! Stockholmsbörsen på grönt, äntligen, medan Europa lyser rött. Idag ska vi prata om AI-noteringar. Är det frälsare eller fiende på börsen? Varmt välkomna till Börslunch. Det är torsdag, det är den 20 augusti. Stockholmsbörsen dundrar upp 0,4% efter, vad har vi, 12 dagars nedgång. 0,03% ner igår. Ja, men ändå 12 dagar. 3 gäster har vi i dagens program och då blir ju räknekunniga tittare lite oroliga när de bara ser Niklas Lundin på Handelsbanken och Johan Nilke på Lannebo. Sheffields vd kommer att agera slutknorr i det här programmet. Varmt välkomna säger jag till er. Kan vi säga att vi har lagt en AI-frossa under sommaren bakom oss och ingenting har hänt för de som kommer tillbaka från semestern? Det kan man nog säga. Det var risk för att det skulle kunna bli riktigt dåligt, men vi blev räddade kan man väl säga av Amazon och Microsofts rapporter som visade att de tjänar pengar på sina investeringar. Så tolkade marknaden i vilket fall. Och det gjorde nog jag också. Johan, vad säger du? Håller du med om det? Jag håller väl med. Jag kanske inte håller med om att vi har lagt den helt bakom oss. För det finns där, orostecknen finns ju där fortfarande. Och det är ju en cykel som vi är inne i. Och där det har funnits vissa tecken på att volatilitet, alltså risk, har gått upp i de här bolagen. Ja, men för hur är risknivån i techindex? Men den har ju stuckit iväg ganska rejält de sista åren och framförallt sista månaderna. Så har vi dragit från en nivå normalt på 20% däromkring till 30%. Liksom. Så det är det vi ser i de här rörelserna. Men det här är då standardavvikelsen i techindex. Och den har ju pikat då. Det var ju stökigt 2022 därefter där vi fick en ganska rejäl sättning. Och nu börjar vi komma upp på nivåer som är runt där omkring också. Så det är en hög risk och det är också en koncentrationsrisk i det här indexet för att halvledare har ju blivit liksom 50% av indexet och hårdvara är 75% av indexet ungefär. Och där har vi sett liksom ganska höga värderingar. Man kan ju säga att halvledare, det vad vi såg i somras, det var ju en momentum trade som vi haft hela ett halvår som avvecklades väldigt, väldigt snabbt. Och momentum är samma sak som halvledare och semi-equipment i princip. Ja. Och det gick ju väldigt snabbt. Men bakomliggande det så har ju rapportperioden varit väldigt, väldigt, väldigt stark. En konsolidering som vi hade i sommaren, ibland är det ganska nyttigt att man liksom får en omstart på något sätt. Så att på mycket så ser det ganska bra ut. Tillväxten ser också väldigt stark ut. Men riskerna, precis som Johan säger, det ligger ju i den här volatiliteten just för AI just nu, den typen av aktier. Och även räntekänsligheten finns ju där som en liten våt filt också förstås. Så att det känns väldigt bra vinsttillväxt och strukturellt så ser allting egentligen inte speciellt annorlunda ut. Det ser bra ut fortfarande, men det var en fruktansvärt jobbig sommar. Det måste man ju säga. Särskilt om man heter Leopold Aschenbrenner. Det hjälper inte till och där finns det mycket stories att berätta, men nu har vi nog inte tid för det här. Nej, men får jag ändå fråga det, för liksom, det ser bra ut i bolagen. Vi har pratat jättemycket om man verkligen kommer kunna bära frukt av de här jättestora investeringarna som man gör. Samtidigt så ser vi ju amerikansk 30-åring, även om liksom det har stabiliserats, kommit ner lite grann. Amerikansk 10-årsränta har också kommit ner lite grann. Men det är ju ändå en helt ny typ av kostnad för bolagen. Jag tänker att det ändå kommer spela roll in i hösten. Ja, men definitivt. Och det kommer ju vara det som alla tittar på. Plus då som vi pratade om lite tidigare och priserna på minne som är en stor faktor i det här också. Så det är absolut. Det här måste ju fortsätta spela på. Och en stor del av den här räntekänsligheten ligger ju också i att man har faktiskt gått från enorma positiva kassaflöden i de här hyperscaler, stora bolagen, till att man nu är faktiskt till och med skuldsatta på vissa håll. Det är väl bara Apple som är kvar som
kommer positivt kassaflöde och övriga bränner ju allting. Boozy står med stigande Capex. räntor samtidigt. Nu förstår man att det blir en giftig cocktail. Ja, men det kan det bli. Det blir ju, och det var väl det amerikanska, man kan ju tolka det som man vill, det som hände igår, att de köpte tillbaks mer av utstående skuld än vad man, för de har ju en stor skuld själva, så att hög ränta Vilka köpte kostar tillbaka? amerikanska Scott Bessent. Treasury Ja. köpte tillbaka. Och det är väl ett tecken på liksom att någonstans så är skuldnivån väldigt hög i USA. Marknaden har väl börjat reagera på det, kanske därför räntorna har gått upp delvis, och man steg in och tyckte att men det här börjar bli jobbigt för oss själva, men även då för några av, i deras tycke, de viktigaste bolagen för amerikansk ekonomi. För man vill vinna kriget mot Kina, självklart. Apropå Kina, köpte ni aktier i Unitree? Tyvärr. Nej. Tyst, bitter. Fan, bitter. Men det är ju, alltså, robotar är ju otroligt spännande. Det kommer att bli, för att robotar har vi haft länge för statiska, samma saker, man gör repetitiva saker. Men helt plötsligt så har du Ja, det är coola AI. robotar som kan dansa. Ja, men du får använda AI för att du behöver inte liksom vika tvätt och sånt här. På grund av att du kan använda ostrukturerad data. Den kan lära sig saker på ett sätt som inte kunde göra det. Så kombinationen robotar och AI, jättespännande. Vi pratar Unitree som börsnoterades på börsen i Kina igår, som rusade runt 600% i debuten. Det är ju många noteringar som ändå är på gång. Vad tänker ni om Anthropics kommande notering? Ja, men det är ju bra om det kommer ut, för då får man ju siffror på, då slipper man kanske lite av den här volatiliteten som vi har pratat om och spekulationer kring hur går det för både OpenAI och Anthropic egentligen. Nu har vi bara fått... Kunskapsbristen en del av volatiliteten. Ja, men det är klart det blir, och det vi ser ju liksom, när man inte får siffror på det. Det är ju de som ligger till grunden för mycket av de investeringarna vi ser idag. Det är de som köper den kapaciteten. Och då måste vi veta att de faktiskt någonstans får en avkastning på det här. Och annars det är lite, faller ju lite. Ja. Och det är lite akilleshälen är ju att de här modellerna då, som du säger, det är de som köper beräkningskraften, har de en moat egentligen? Det känns ju som det nya modeller. Alltså Valgren. Valgren. Ja, Och att de är utbytbara och som ett till telefonabonnemang på något sätt. Ja, men alltså, jag tror att de har det, men vi vet ju inte riktigt, för vi har ju inte siffrorna, vi har inte datan och informationen. Så jag håller med Johan. Nej, det är så tidigt i det här också, så att man vet inte riktigt hur det här kommer, vad kommer kostnaden för en token vara? Nej. Framåt. Och hur mycket kan man göra med en open source, open weight modell? Och nu släpps det ju, tidigare har man sagt, men det är ju asiatiska modeller. Det kommer vi inte kunna ha av legala eller integritetsskäl. Men nu kommer det open source modeller från USA som fokus är att vara säkra, följa lagar, ha integritet i det. Så Pessimisten säger att nu får vi de här på börsen, då kommer vi förstå att de inte kan tjäna några pengar och de är jättehögt skuldsatta. Optimisten, och du låter ju tvärtom, att du kommer att befästa att det finns en riktig affär. Ja, och det har ju läckt siffror precis nyligen. Anthropic växte 14 gånger på ett år, vilket är ju totalt unheard of. Och siffrorna som pratas, jag vågar inte ens nämna dem, för 26 och 27, spekulationer förstås. Det är på nivåer som man har aldrig sett ett företag växa så snabbt. Så att folk, och det är ett tecken på att företag använder ju AI. Det är liksom som det är precis som när internet kom. Det är inte en stor explosion, utan det är som en amöba som liksom kommer in överallt. Och det är slutanvändarna på företagen som sitter och använder de här modellerna. Man sitter inte i källaren och utvecklar en till samma. Nej, och det är kraftigt växande amöba. Ja, det är en kraftigt växande. Så att, nej, men det är inget snack. jag tror att det är väldigt, väldigt bra. Bättre information, bättre data gör att förmodligen volatiliteten kan komma ner. Och volatilitet är ju risk och det är en kapitalkostnad, så att du kan få ner det också. Men jag tänker att den här då, amöba låter liksom inte så... Trevligt. Ja, jag kommer inte på något annat. Men liksom just den här jag tänker att det här då kan få spilla över effekter, att man kan börja handla kapacitetskraft, att det här kommer liksom öppna upp en helt ny marknad också. Det är
en viktig del av det här det finanspaketet som Nvidia har föreslagit. Vi får se vad som händer, men det är klart att det sitter ju kapacitet som det är nu. Om du behöver ny GPU får du i princip ringa Nvidia för att få, eller det sitter på företag, det sitter i Meta hade ju också samma problem. Tillfälligtvis så har vi överkapacitet av olika anledningar. Och då kan man ju skapa en handelsplats för beräkningskraft som gör att det blir ett mer effektivt användande. Och anledningen är ju att vi har brist på komponenter, vi har brist på el, vi har brist på minne. Och man måste göra det för att det här ekvationen ska... Modellerna jagar ju kapacitet överallt samtidigt som det sitter företag som då har överköpt kapacitet. Så jag har hört siffror så låga som att användandet av företagskapacitet, GPU-kapacitet, är nere på 5% i vissa fall. 5-10%. Och så då har du ju ganska mycket där du skulle kunna då dela med dig av tills du kanske har kommit upp i en högre användare. Vem blir vinnare på det här? Har du sett skräckfilmen The Blob från 1988? Nej, för då var jag 2. Det var en amöba som åt upp folk. Apropå resursanvändning då. När SpaceX kom till börsen pratade vi mycket om liksom, var ska pengarna tas ifrån? Kommer det här att leda till nedgångar i andra aktier? Finns det en trade att du kan sälja andra hyperscalers in i de här 2 OpenAI och Anthropics jättenoteringar för att pengarna måste tas någonstans ifrån? Ja, men det kan man ju bara spekulera i lite grann vad folk säljer. Men, och det beror ju på också, kommer de in i de här indexerna som man har sagt, ja men då blir det ju på bekostnad av alla andra bolag i index som säljs. Och i övrigt är du en aktiv förvaltare, ja men då kanske du säljer en del av din exponering mot AI för att inte den ska explodera i din portfölj, liksom, den risken. Så det är svårt att säga, tror jag. Men och vi vet ju inte hur stor free floaten blir och vi vet inte när det händer heller för den delen. Men så det är många variabler. SpaceX lyckades ju komma ut och det var 23 stycken investmentbanker tror jag som var inblandade, så att det får inte misslyckas heller. Fast det gick ju inte så bra för SpaceX hittills. De ligger väl runt noteringskursen nu, tror jag. Vi har lite konventionella, den här blobben har ätit upp allting, men vi har ju vanliga svenska börsnyheter också att läsa. Har vi inte? Det har vi. Det är ju Stockholmsbörsen som lyser grönt då. Idag vi får se om man orkar hålla sig där över. Bland annat Skanska lyfter på nyheten att man har tagit en order på 4 stycken nya datacenter hos en befintlig kund. Över 11 miljarder är det här värt, lite av ett tecken i tiden. Absolut. Det är det, och det finns ju tecken på att faktiskt Europa börjar investera i den här infrastrukturen för AI, alltså datacenter. Så att vi kommer nog se mer av det framöver. Tyvärr inte på samma nivåer som i USA eller i Asien. Men... Nej, men det börjar bli tajt med byggkapacitet i USA. Inte bara, det är allt från mark till byggbolag, till el, till vad det nu, you name it. Ja, men allt som behövs. Och vissa stater har sagt stopp. Liksom. Vissa har ju sagt att du får inte bygga något mer i år. Och det är klart att det kanske blir en spillover till, de här bolagen måste ju bygga någonstans och de finns ju i Europa också. Så det... KABE, där har jag svårt att hitta någon riktig datacenterkoppling. Husvagnstillverkaren stiger 10% på sin rapport. Vinsten nästan fördubblas jämfört med förra året. I ett omvärldsläge som präglas av osäkerhet väljer många att semestra på hemmaplan, säger vd. Karnov, bolaget som vi var oroliga för. AI-döden. Ja. AI-döden, de rusar. Rapporten där hamnar i skuggan. Det är då att bolaget nu utvärderar en försäljning. Så det har vi en AI-koppling. Det spiller över lite överallt. Andra rörelser, Holmen stiger på sin rapport. SSAB ner över 6%. Har ju verksamhet i USA, pressas då efter att USA och Kanada har kommit överens på tullområdet och det innefattar då bland annat lägre ståltullar. Och så New Wave, Torsten Jansson ska vi lyssna på lite längre fram i programmet. Men ni nämnde Microsoft och Amazon. Är det värt att liksom återvända till rapportstyrkan på något sätt i AI-diskussionen? Förlåt. Ja, för jag skulle vilja komma in på vinstförväntningarna framåt. Liksom, vart i den här sektorn det är vi ska titta och vart kommer vinsterna komma framöver. Vi har varit inne lite på det, men vi har en graf på det här som jag tyckte var väldigt illustrativ. Den här. Ja, och det
man ser att revideringarna efter rapportperioden har varit väldigt starka och vinsttillväxten, det fortsätter ju. Förväntningarna är ju, det ser ju väldigt bra ut. Mycket av det här, det är ju förstås de längst till vänster i bilder, halvledare och semi-equipment, vad det nu heter på svenska. Och det är ju en enorm tillväxt. En del av det är ju pris, kanske mer än volym, och det är vissa aktier som har liksom flera 100% tillväxt, så att det blir lite konstigt. Men ändå, det man vill visa med det där är att det ser bra ut. Det vill du vara med där det växer, så är AI fortsatt där man vill vara, och rapportperioden understryker den här styrkan och att det här fortsätter. Samtidigt som vi ser också att mjukvarubolagen fortsätter växa. Exakt, Så jag tänker att det är en helt annan värdering. Så att man ska nog inte räkna ut dem. Och vi har ju faktiskt sett en liten vändning i mjukvarubolagen också nu i sommar efter den här frossan som vi pratade om. Så det finns ju någonting där också. Och så liksom, kvartal efter kvartal, om de fortsätter visa att de växer, så kommer ju folk mer och mer att känna sig säkra på att men de kommer inte dö. Nej, för mjukvara kan man väl byta ut, är ju liksom motargumentet. Bland annat, ja. Och att det skulle nagga på deras tillväxt. Och det finns ju flera argument för, och det kommer säkert finnas delar där och vissa mjukvarubolag som absolut kommer försvinna till och med. Men det finns också sådana som är väldigt sticky, och det har vi sett också. Det utrönat sig nu att först sålde man allt i mjukvara. Sen har man liksom sakteliga börjat flytta sig in i vissa delar som infrastruktur och mjukvara. Men det behövs ju fortfarande för att bygga AI. Det köper vi. Men vänta nu, hotet från AI vad det gäller cybersäkerhet, att bli hackad. Det är ju jättestort. Nu måste vi accelerera och faktiskt investera i vår säkerhet på bolaget innan AI kommer att hacka oss. Har cybersäkerhet åkt på samma kyss som annan mjukvara? Ja, men till en början så drogs det ju med också till viss del i det här att man sålde av. Ja, men det är en mjukvara till stor del. Sen finns det ju hårdvara. Och det lustiga med det här är ju också att cybersäkerheten har ju återhämtat sig fantastiskt. Jag tror att ETF vi kollar på är upp 66% sedan i april i år. Och då har man insett att, och plus att de har rapporterat visat bra rapporter, för att bolag just måste accelerera sina investeringar i cybersäkerhet. Och då har man insett att men det här är ju ett hot som är ännu större med AI. Och det har också visat sig att hårdvaran, alltså firewalls, boxar du sätter in i nätverken, det är viktigt för datacenter. Så det som har varit en död eller liksom business har också accelererat. Ja, jag håller med. Software är mer än bara en sak. Det är applikationer, infrastruktur, cybersäkerhet som har varit ett fantastiskt spel på sistone. Men sen kan man ju också konstatera att det finns ju fortfarande den här korghandeln som pågår. Att varje dag så är det antingen eller. Semis går upp eller halvledare går upp, då går software ner. Och tvärtom. Och det skapar ju möjligheter också. Ja, men det är lite lustigt också att mjukvara har nästan blivit inte safe haven, men dagar när du blir orolig för räntan, då köper du helt plötsligt mjukvara. Ja, det har blivit värdetraden. Vilket blir, men det blir lite lustigt. Vilken korg ligger Microsoft då? Det är massor med mjukvara, men det är också en AI-trade på något sätt samtidigt. Den har hamnat i någon form av limbo. Defensiv trade. Nej, inte limbo längre. De har ju studsat tillbaks väldigt mycket efter en ganska svag start. Ganska länge man var orolig för distribution. Man hamnade i den här mjukvarukorgen också. Men nu känns det som en väldigt trygg compounder över tid. De kommer bli svåra att flytta på även fast de är långsamma, och deras rapport var ju fantastiskt bra där de liksom visar att Copilot-användandet går upp ganska snabbt nu, och de har, som du sa förut, Azure, deras molnverksamhet växer ju ordentligt, förvisso inte bara från AI-drivet men väldigt de tog på ganska trevligt. De sitter ju på kundrelationer, precis som under molneran så var de inte bäst. Men de hade kundrelationerna, och det är samma sak nu. De kanske inte är bäst, men de är enklast att köpa in, och du har redan relationen där. Och sen har ju byggt kapacitet på ett bra sätt också. Så att, lugnt och fint. Ja, trade. Köp Microsoft och äg.
Avslutande sista fråga, jag tror tiden är slut. Köper ni Anthropic och OpenAI på börsnoteringen? Okej, vi vet ingenting, men svara ändå. Vi får kolla på det. Jag tänkte på det. Jag hade en lång utläggning om SpaceX och kom fram till att inte köpa då på grund av att den här insiderförsäljningen kommer ju rulla på hela tiden när de släpper. Och det fick du ju rätt i. Ja, ibland får jag rätt i alla fall. Ja. Men alltså, vi investerar i framtiden. Så att man måste ju titta på SpaceX. Man måste ju titta. Förmodligen världens största moat. Det var några av de mest bisarra ledningsmötena liksom jag har haft när man hade träffade SpaceX. Ja. Men det är en annan story. Det får vi ta en annan. Vi kör ett förlängt avsnitt. Stort tack för att ni har varit här idag. Ja. Nu ska vi då byta över till svenska rapportörer. New Wave kom med en rapport. Bolagets rörelseresultat och omsättning steg jämfört med kvartalet för ett år sedan. Organisk tillväxt 2,2%. Det här är Torsten Jansson, vd på New Wave, inte så nöjd med. Tillväxttakt på 2% drygt, det är jag inte nöjd med. Det är egentligen den enda punkt jag inte är nöjd med den här rapporten då. Så vi ska upp högre och det kommer ju lyckas vi med få upp den till 5-6%. Det krävs inte så mycket, så faller det ju väldigt mycket igenom rakt ner på resultatet då. Och sen ska vi komma ihåg att en del av de investeringarna vi gjort, de har inte ens öppnat ännu, utan Texas till exempel startar ju först i 10:e. Så i dagsläget kostar det bara pengar utan att bidra med någonting. EFN.se. Vi ska gå från en typ av konsumtion till en annan. Nu ska det bli mat. Matkassabolaget Cheffello ner lite grann på rapporten. Walker Kinman, vd, välkommen till sändning. Om man tittar på siffrorna så får man ju ändå säga att det är ett ganska ordentligt lyft. Vad är det som driver tillväxten i det här kvartalet? Det känns som en fantastisk första halvåret och även andra kvartalet. Men när man pratar om tillväxt, det kommer från en strategisk satsning och vi har haft en väldigt klarhet och tydligt strategisk satsning under mycket tid. Så när det går bra och vi pratar om flexibilitet och öka personalisering för kunderna, det har varit en erbjudande som träffas bra på marknaden. Men är det att ni har blivit bättre på att hitta rätt till kunden eller behöver ni fortfarande ge olika typer av rabatter för att kunna bibehålla och förbättra tillväxten? Vi har flera kunder som köper oftare och de betalar mer när de köper. Så det handlar inte att ge rabatt. Faktiskt vi har haft en lägre liksom relativ rabattnivå under första halvåret medan vi har faktiskt sänkt försäljningskostnaden, säljmarknadskostnader under första halvåret i real term. Nu svarar du delvis på min nästa fråga, men jag försöker förstå hur mycket som är tillfälliga effekter när man tittar på den här tillväxten. Ni pratar om att när andra halvåret kanske blir lite mer dämpat på grund av tuffa jämförelsetal. Ja, tillfälliga blir det inte tycker jag, men utifrån liksom, ska man ha kontinuerligt ökning i tillväxttakten, det är ganska svårt. Så när vi pratar om tillväxt oftast i vår bolag så pratar vi om bumpy growth. När man går igenom faser var vi har kanske, som vi hade i tredje kvartalet förra året, vi hade en enormt ökning i nykundsinflödet. Vi hade 9 partnerskap som levererade riktigt bra under den perioden. Vi hade över 60% tillväxt i nykundsanskaffning på norska marknaden. När man träffar dessa siffror så står man inför ett val. Ska vi försöka öka nykundanskaffning bara eller ska vi fortsätta fokusera på förbättra tjänsten för kunderna? Men och för det, jag förstår ju att man behöver ha ett inflöde, men hur många lämnar? I matkassa, vi pratar ganska öppet och tydligt att kunderna har en väldigt, det är ganska mycket omsättning i nykundfallet. Så naturligtvis när du har en stor ökning i nykundsinflöde så får du den här portfolioeffekten var cohorts från de körnar snabbare. Det som vi har sett överlag är att lojala kunder, de ökar, de har mindre churn i lojala kunderbasen. Vi har en högre antal som faktiskt kommer genom en onboarding-fas med antal leveranser under en viss tid. Så vi är väldigt nöjda med hur den underliggande affär visar sig och hur produkterbjudandet tas på marknaden. Men så det är många som tecknar och hoppar av, tolkar jag det ändå som? Ja, vi brukar säga att ungefär hälften har lämnat efter 2 månader efter första leverans. Jätteintressant.
det är lätt att förstå att det kostar pengar att skaffa nya kunder. Men kan du berätta om hur man gör för att bromsa churnen då? Alltså behålla kunder. Kan man lägga pengar på marknadsföring mot befintliga kunder också? Jag tror på att man behåller kunderna genom att ge en bra tjänst. Ja. Vi behöver verkligen lösa ett problem. Vi löser ett problem, vi löser middag för folk. Vi också gör det på ett sätt som är betydligt mer emotionellt än rationellt. Det vill säga att samla familjer runt middagsbordet är väldigt viktigt. Och det är någonting som också visas fram i nu varumärke som är ute på marknaden. För att förstärka den här, att det är för all tables, att välmående och bra mat börjar runt bordet. Nej, men jag funderar lite på just, vi pratar ju jättemycket om sänkt matmoms och den typen av olika finanspolitiska åtgärder. Ser du att det här ger någon effekt på er affär? Nej. Det var kort och koncist. Vi sänkte momsen till våra kunder direkt i Sverige när det händer. Så det var väldigt transparent att kunden fick det. Men det påverkar inte affär för inte omsättning. Nej, men det är mer ute efter är lite att om man som konsument känner att man har mycket pengar i plånboken så tänker jag att det här är trevligt att ha men kanske inte ett måste. Om hur liksom, påverkade ni blir av liksom, den svenska och norska och finska förvisso konsumenterna i hur man upplever sig rik eller fattig? Jag tror på den svenska marknaden så det är att det har en effekt är ingenting som vi kan mäta direkt. Vi ser att konsumentförtroende har gapet uppåt och vi är på den högsta nivå i konsumentförtroende på svenska marknad som man har sett sedan januari föregående året. Så det definitivt finns en bra drag på marknaden utifrån konsumentens perspektiv. Det gynnar oss. Att se det kom från penningpolitik eller inte, det är lite svårare att bedöma. Mm. Hur många timmar varje natt ligger du vaken och tänker på matprisinflation? Just nu ingen. Bra. För det... Och sista viktigaste frågan. Hur uttalar du bolagets namn? Cheffelo. Jätteintressant och bra tycker jag. Flera rapporter ramlar in. Deer kommer in från USA. Ser ut att vara betydligt starkare än väntat. Alibaba såg ut att vara lite svagare än väntat. Ja, det är mycket rapporter som fortsätter komma. Det kommer även rapporter på Stockholmsbörsen i morgon, bland annat Nibe som är med oss i Börsfrukost strax efter börsöppning. Stort tack för idag. Och vi ska öppna vår matkasse och laga lunch. Eller hur? Ja, jag har faktiskt redan lagat min. Men vi säger på återseende. Tack för idag. Hej då. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa hos EFN.